armén. Är det sant? Vänta, jag byter över till rätt frekvens. Det här är Therese Knutsson. Åh, skönt att vi har hittat en till överlevande. Kom. Korpral Pontus Kovac. Jag är tyvärr ensam. Fienden har dödat hela min pluton. Det är tydligen flera kompanier här i skärgården som också utplånats. Kom. Förlåt, men kan du förklara vad som har hänt? Varför har inte armén slagit tillbaka mot de där maskinerna? Kom. Vi försökte. Men inom ett dygn så var det fullt krig. Det var så många. Det har till och med rapporterats om ännu större maskiner. Det var helt brutalt. Kom. Vet du vem som har skickat dem? Och var är alla människor? Kom. Nej. Ingen aning om var de kommer ifrån. Jag hjälpte till med evakueringen av civila till Västland före attacken. Men sen dess har det varit radiotystnad därifrån. Kom. Radiotystnad. Alltid redo, som man säger. Klart slut.
Hallå? Jag har lyckats ta mig till Västlands huvudingång. Är du på väg? Det är något som är fel. Västland svarar fortfarande inte och jag kommer inte in. Jag undersöker vidare tills du kommer. Klart slut. Där är det ju. Det här är alltså Västland. En enkel soldat som jag kommer inte in i en sån här högsäkerhetsanläggning. Men det gör tydligen de där jävla maskinerna. Ja, jag såg dem. Jag sökte igenom en av de döda maskinerna och hittade det här passerkortet. Det är trasigt, men jag tror det är så de lyckas ta sig igenom. Om du hittar fler borde vi kunna sätta ihop dem till ett helt passerkort och komma in. Jag fortsätter försöka få kontakt med staben så länge. Det funkade. Okej, okay. Det första vi måste göra är att slå på strömmen. Vi måste hitta generatorrummet. Vi delar upp oss så går det mycket snabbare. Och stay under trouble. Meddela vad du hittar där inne, om du hittar något. Och var rädd om dig, är du snäll. Jag behöver dig. Klart slut. Hittills inga spår efter överlevande. Varken militära eller civila. Det här känns inte bra. Thank you.
har hittat ledningscentralen. Jag går in. Ja, det är helt tomt här också. Jag upprepar, hela bunken är tom. Uppfattat. Uppfattat. Då är det verkligen bara vi kvar nu. Och alla andra är alltså borta. Klart slut. Gött. Strömmen är tillbaka. Bra jobbat. Ta dig tillbaka hit till ledningscentralen. Kom. All right. Vi fortsätter leta. Förhoppningsvis hittar vi svar någonstans. Och hittar våra nära och kära. Och får reda på vad de där maskinerna är egentligen. Vi har väl ändå inget annat val.